Tack. Vad har du med dig för spännande idag? Det här är riktiga små rackare. Det är faktiskt musikalisk hoppostutsus infantilis. Det är folkmun kallad musikgäng. Aha! Oj! Det är musikalgäng. Ja. Oj. Men du Jonas, vad är det som kännetecknar den här arten då? Ja, de allra flesta är homosexuella. Eller så heter de Valgren i efternamn. Okej. Och de är väldigt lätta att identifiera. Just det. Grabbar, jag ska sätta upp gris. Summer loving happens so fast. Summer loving happens so fast. I met a girl crazy for me. Oj, de är ju jättejobbiga. Hur blir man av med dem här då? Det är ganska lätt att bli av med dem faktiskt, grabbar. Mm. Vet ni att Christer Björkman har karaokekväll på Wallmans? Tommy tycker om mig! Hej då, Jonas! Hej då!